Dua för dag 19 av månaden Ramadan. I Guds, den nåderikes, barmhärtiges namn. O Gud, välsigna profeten Mohammed och hans hushåll. O Allah, på denna dag mångdubbla för mig dess välsignelser och underlätta min väg mot gåvor och beröva mig inte mottagandet av dess goda gärningar och vägvisaren mot tydlig sanning. Gud skickar sin välsignelse till profeten Mohammed och hans rena hushåll.